Okej, listen up. Jag tror att det nu jävlar har det barkat åt helvete alltså. Jag skulle gå in på muggen. Tänkte, åh för fan vad skönt, jag inte pissa på hela morgonen. Men hallå? Jag kunde inte pissa. Det var precis som någon liksom hade liksom låst där nere. Jag började tänka direkt. Vad är det som har hänt? Det är den där jävla skiten som förmodligen har smittat mig med någonting från den där bakteriemyllan då som hon strular med. Jag pissar fan typ nej på hon där inne. Svid ju för fan. Har ju kommit en ny version av klamydia nu, hörde ni det? Kuken, man blir helt vanställd. Kuken sväller upp så det ser ut som om typ elefantmannen har bitit sig fast i skrevet på en. Och sen bara dör man. Fan vad du snackar skit, Mange. Inte ens AIDS är så där jävla CP. AIDS, det är så jävla överdrivet. Förut sa de, om man låg med någon med HIV så fick man det helt garanterat. Men kolla HIV-mannen. Han låg ju med tusentals tjejer. Det var ju inte någon som blev smittad. Nej. Och nu tänker alla att om man kan käga med HIV-mannen utan att få det så måste man ju vara helt safe. Och så går de ut och knullar hejdlöst. Och sen går hela human species stopp, under. Stopp. Man kan leva ett fullgott liv i 15 år med dagens bromsmediciner. Ja, jävligt fullgott. Gå omkring och se ut som Tom Hanks i Philadelphia i 15 år. Och den enda du får ligga med är HIV-mannen. Låter ju jävligt sweet. De sa det på tv. Jag sa det på tv. Ja, men skaffa AIDS då om det är så jävla bra som de säger på tv. Det känns fan som det sväller lite.